med all den himmelska världens andliga välsignelse. Hur stort är det? Hela världens andliga välsignelse. Underbart. Liksom han innan världens grund blev lagd. Har ut på oss alltså. Varenda en här i parken. I honom. För att vi skulle vara heliga och fläckfria inför honom. Sin kärlek har han genom Jesus Kristus förutbestämt att vi skulle tas upp som hans barn. Enligt sin vilja och sitt beslut. För att den härlighetsnåd som han har skänkt oss i, den älskade, ska prisas. Halleluja! Hej på er! Hur mår ni? Har ni kommit för att dansa? Har du kommit för att prisa Jesus? Jo! Jo! Vilken låt vill ni ha då? Vi kan sätta på en låt där. Ja, vi tänkte ta en låt. Babblarna. Vi vill bara prisa Herren Jesus Kristus här. Amen. På Mariatorget för hans underbara väg han har gett oss. Så är det. Den kärlek han gav oss genom Faderns ande. Och Fadern beslutade att lämna sin son för korset. Amen. För våra skull. Vi vill bara prisa Mariatorgets alla åskådare. Halleluja. Hylla våra underbara Jesus och säga, halleluja. Vi prisar dig i din tron och vi vill höja upp dig och vi vill falla ner på knä för dig, Fader. Och tacka dig för den väg du gav oss. Amen. Och det blod och det kött du offrade för oss, Jesus. Halleluja. Och Gud välsigne dig här i parken. I Jesu namn, Fader. Amen. Amen. Amen.